Nu på söndag den 17 mars så är det Irlands nationaldag, mer känd som St. Patrick's Day. Det ska naturligtvis uppmärksammas och jag gör det med en öl som är lagrad på irländska whiskyfat och dessutom en hyllning till Irland. Irish Whiskey Cask. Det är fredag igen, gott folk, och det betyder ölprovningar på Stoner Barbecue. Välkomna hit, jag hoppas ni har det bra och är laddade, för det är jag, det kan jag lova. Dagen till ära så har jag klätt mig i Irlands färger. Jag har min grönvita och orangea kepp som ni ser. Och min grönvita skjorta. Jo då, visst är man stilig. Ölen då, den är ju från Skottland. Ja, det stämmer. Men att prova en Guinness hade känts lite väl uppenbart. Och när jag läste om Irish Whiskey Cask och såg att den dels är en hyllning till Irland men även lagrad på irländska whiskyfat så kändes den helrätt. Irish Whiskey Cask bryggs av skotska Innis & Gunn. Alkoholstyrkan ligger på 6,1% och en 33 centiliters flaska kostar 23,50 på Systembolaget. Jag står och tittar på färgen här. Mörk, riktigt sådär, nästan svartbrun. Ja, ser häftigt ut. Ja, jag sätter igång och börjar nosa. Oj, oj, jag känner en rostad ton direkt här så. Riktigt trevlig faktiskt där. Det är som rostade kaffebönor ungefär. Och sen sötma. Då får man tänka på torkade frukter eller någon sån här gammal fruktkaka eller någonting. Vanilj hittar jag. Lite kryddighet där. Och så lite whiskyton där med, tror jag, va? Ja, jag tror det är en massa. En liten whiskyton här. Ja, intressant. Det är mycket intressant. Jag provsmakar. Ja, den här rostade tonen går ju igen direkt här så i smakpaletten också. Det är den första jag reagerar på. Smakerna påminner en hel del om dofterna. Absolut. Och det är lite mörkt bröd där. Mörk choklad och mörkt bröd. Det är en rejält mäktig öl det här, alltså. Det är det ju. Jag vet ju inte om jag klarar av att dricka upp en hel flaska här. Alltså det är som en dessertöl, kan man säga. God, absolut, men mäktig. Ett litet nötigt inslag där med. Tänk sig nötter som man har på kring jul ungefär, där man sitter och knäcker nötter. Något åt det hållet. Ja, den känns välbalanserad, men som sagt, den är mäktig, i alla fall enligt mitt tyckande här. Jag provar igen. Ja, som sagt, sötma och bäska och det är som ett stort virvar av smaker och dofter här. Riktigt intressant öl. Jag står och funderar på betyg. Jag bedömer ju som ni vet enligt Antaps betygsskala som går från 1 till 5. Och jag skulle nog vilja ge den här, ja, 3,5 poäng får den av mig. 3,5 poäng av 5 möjliga. Jag ska provsmaka en gång till för säkerhets skull. Ja, jajamensan. Det står jag fast vid. 3,5 poäng av 5 möjliga. Och med det sagt, skål och trevlig helg. Och ska ni ut och festa nu på St. Patrick's Day, ha det så kul. Hej då!